heter Eivor Gullan. Eivor Gullan Maria Nord, född Yvel. Och jag ska berätta lite grann om affärerna som fanns vid 39, den tiden ungefär, 39, 40 och 41 och 42. Och vi hade, Valle Björklund hade sin speceributik med mycket glas och allt möjligt fanns det där. Sen hade vi på motsatta sidan bröderna Forsten. Och de hade allt möjligt också. Och sen hade vi ju i samhället, nere i samhället, Ekbergs, deras charkuteributik. Och sedan Vik och Johansson fanns ju på den där gatan som gick förbi banken. Och där hade Konsum också sin butik. Sedan var det ju de andra affärerna. Vi hade ju Adolfssons uraffär. Och sedan hade Kindgren kommit med sin fotoaffär. Och han var ju en väldigt duktig fotograf. Och sen fanns det en uraffär till på Uppsalavägen. Och sedan Östermans hade väl öppet då. Och sedan var det Erik Johanssons EJ. Och sen hade vi ju på andra sidan Uppsalavägen, där låg ju apoteket. Och sen kom ju parken. Och på andra sidan parken, där låg ju jordbrukskassan på den tiden. Och fortsatte man ner mot järnvägen, då låg ju Upplandsbanken. Och sedan hade ju Sporrong sin frisörsalong. Och på mittemot där låg ju Rimbo Hotell. Och de hade sedan invigningen utav järnvägen bland annat ett rum för kungen om han skulle komma och inviga järnvägen. Och i samma hus som hotellet var, där fanns ju Folktandvården. Och på bottenplanet, där var posten. Och sen hade vi ju järnhandeln, Tvängströms järnhandel. Och de hade ju stort sortiment. Ja, under kriget, då alla privatbilar fick ju lämna in sina däck. Så att trafiken och likadant var ransonering på bensin och allting. Och då kunde ju inte bilarna fungera, utan då byggde de olika slags aggregat som de satte på bilarna. Vedkol som bränsle.
Så det var åtstramningar på alla håll alltså. Men järnvägstrafiken, den flöt. Och alla blev ju inkallade också. Så att det var ju väldigt besvärligt för lantbrukarna som skulle lämna sina gårdar för att de skulle in och tjänstgöra. Och då var det ju fruarna och pensionärerna som fick hjälpas åt alltså, så att det skulle hållas igång. Och sen var det ransoneringskort på nästan allting som man behövde för att leva. Och det var, ransonerna var inte så stora. Så att man fick nog försöka att låna utav andra ibland alltså. För att vi hade ju en hel stor säck med kaffebönor som vi kunde rosta. Och sedan så man rostade i ugnen. Och sedan så när jag hade rostat tillräckligt, då fick man gå ut och blåsa bort alla flagor som blev alltså. Det var bara ett litet inslag. Men annars så, livet fungerade rätt bra. Och vi samlades då, olika föreningar, och stickade till våra soldater. De här hjälmarna som de kunde sätta på huvudet, ja, som skydd för att skydda sitt ansikte. Och det är klart att kyrkorna hjälpte ju till. Och det fanns kyrkliga syföreningar, så att alla försökte nog hjälpa till. Men som sagt, det var få som kunde använda sina bilar under den tiden. Så att det var, utav männen så tror jag att det var väldigt få som kom tillbaka igen och började köra. För det var ju över 4 år i alla fall. Och sporttävlingar, det förekom ju. Som den här sträckan mellan Norrtälje och Rimbo. Så då var ju nästan alla ute för att titta på det. För det fanns ju mycket snö, det var ju väldigt kallt under krigsåren. Idrottsföreningen var ju väldigt, ja, den var stor alltså. Men alltså, de hade inte något intresse för flickor, inte. Inte ett dugg. För att, men de var väldigt duktiga fotboll. Vi hade ju många då som var väldigt duktiga. Och då satt de, ja, det var väl olika serier. Så att de blev väldigt kända, om man säger. Men ja, jag var ju också intresserad utav idrott alltså. Så att vi bildade en handbollsklubb, kan man säga. Men då fick vi inget intresse ifrån idrottsföreningen, inte. Men däremot så hade klubbarna runt omkring här, de hade ju, där ställde idrottsföreningarna upp alltså. Men inte här i Rimbo. Men då hade vi sådan tur alltså att de äldre, de ställde upp så att vi kunde spela en
fotbollsmatch mot dem, möta dem. Och de pengarna som kom in, de skulle vi få. För att då fick vi låna fotbollsplanen i alla fall. Och spela den där matchen. Och så kunde vi köpa en riktig handboll. Ja, det var David Hillerström och de här äldre männen. Så det var storslaget utav dem, tycker jag. Så vi kunde spela alltså mot de här klubbarna runt omkring då. Och då höll vi ju på i några år alltså. Men sen kom det ju andra som började, men det tror jag var flera år senare som de började. Men vi var ett gäng i alla fall som spelade då. Vi höll till på en annan plan. Som, ja, vi spelade i alla fall och tränade, så att vi var ju helt tuffa, kan man säga. Ja, men ja, det var faktiskt väldigt kul ett tag. Det var ju tradition, tänkte jag säga, att man skulle gå ner till tågtiderna. Och det var ju klockan 3 på eftermiddagen, tror jag det var. Och då samlas ju mycket folk. Och likadant på kvällen, då kom det ju tågerna. Och då samlas också många. Och likadant när jag jobbade på banken. Så hade vi ju specialtider där. Vi öppnade redan klockan 8:30. För då kom tågen in från de olika hållen. Och sen hade vi öppet till klockan 1. Och det räckte till för att det skulle bli full arbetstid alltså. För sedan gick ju tågen vid den tiden igen tillbaka. Så det var väldigt special. Det var bara ångloken här som det var det. Och sedan så var den ju en smalspårig, den här järnvägen, ja. Men det var en stor träffpunkt alltså vid stationen. Och det tror jag det har varit på alla ställen i Sverige. Att man träffades där nere och sen så gjorde man upp. Och likadant, biografen, den öppnades kan man säga efter sedan tågen hade passerat vid 9-tiden där. Så järnvägen styrde väldigt mycket utav folks nöjen, kan man säga. 1949, samma år som jag gifte mig. Och det var den 11 december och det var skyldsöndag. Och då... Och det var, strömmen, det blåste. Och strömmen, den försvann upp och ner så här. Och då så när vi åkte till Finsta, för jag vigdes i Skedryds kyrka. Då såg vi hur det brann vid Asplund i affären. Och det var fruktansvärt, tyckte jag. Och jag skulle gifta mig. Jag tänkte, var ska det här ta vägen någonstans? Men jag blev ju gift i alla fall, tänkte jag säga. Så att, nej. Men då var det ju, då måste de ju räddas. De som var i Asplunds affären. Och bland annat Mats.
som var bara 2 månader då, knappt det. Det var ju ödesbringa, eller man kunde inte förstå det egentligen, men det kanske hade blivit något fel på strömmen när det var så oregelbundet, alltså att det var någon kortslutning eller någonting sådant. Men han klarade sig bra, och den övriga familjen också. Det var ju bara, ska man inte säga, det var hunden som omkom. Ja, sedan 1953 eller 54, när jag bodde i Rö och var på väg till Rimbo. Då var det ju snickerifabriken, för detta då, som brann ju. Då var det en mekanisk verkstad där. Och då brann det ner allting. Annars var det andra fabriker som kom hit ju. Under de åren som jag jobbade på banken. Jag jobbade ju till 61 jobbade jag på banken. Men under den tiden så kom ju rostfria kom ju hit. Ja. Och de hade ju tillverkning till sjukhusen. Var på tillbringare rostfritt och var många detaljer i rostfritt. Och efter dem så kom ju Bennick hit. Och de hade ju trädgårdsmaskiner och den utvecklingen. Och där var det ju många som kom utifrån och anställdes. Så då blev det mera tillverkning i Rimbo. Ja, här är det inte. Vi hade ju tegelbruket förut. Ja. Tegelbruket var ju igång. Och likadant mejeriet. Gillis var ju där och vände ost. Ja. Under de där åren också. Men det har varit många industrier som har varit här. Ja, och sen hade vi ju Kaplans. Och de hade ju väldigt fina kläder med kvalitet. Och där var ju många kvinnor som jobbade. Och till och med vi hade ju hyresgäster som jobbade på Kaplans. Det var ju, Kaplan var ju jude, och då våra hyresgäster, de var ju judar. Så vi, och då så bjöd de in oss, alltså, för de hade nog gift sig, det här paret. Och då bjöd de på öl, för de trodde att svenskarna bara drack öl. Nej, det var sådana där saker. Men alltså, när det fanns möjlighet sedan, så emigrerade de till Israel. Men det var många som arbetade på Kaplans. Och då var det ju, då arbetade man ju på ackord, tror jag. Men de hade ju en flicka som var mannekäng där då, ja, som åkte runt och visade. Så att, men de hade väldigt bra kvalitet på sina grejer, och det var snygga saker.
Du vet att då när jag jobbade på banken, då kom de, då, på den tiden var det ju växlare. Man kunde ju köpa blanketterna och sen alltså bad någon att skriva på både baksidan, på framsidan och baksidan, och sen kunde det vara en till på baksidan. Sen gick man till banken och diskonterade den. Och det var, man lånade 100 kronor. Många. Och sen var det på en månad. När månaden gick ju fort, då skulle man skaffa en ny blankett och ta samma borgensmän. Och det där kostade 1,50 i ränta och 20 öre i porto. 1,70 kostade det att omsätta den. Och då var det många som omsatte den med en tia, så blev det 90 kronor. Men det var mycket växlar på gång då. Men sedan det fanns växlar till och med då på 60, då när jag slutade. Men sedan så blev det bara lån. Växlarna försvann. Och det var nog bra. Nej, det var... Och då var vi ju två stycken som jobbade på Handelsbanken i Rimbo. En kamrer och en kassör. Jag gick ju här uppe i Paltis då, som vi sa, i 3 år. Och sedan så sökte jag till Norrtälje. Så fjärde året så var jag inackorderad i Norrtälje. Och sedan, du vet, när man sökte in så fick man ju gå igenom alla ämnen måste man skriva på. Och se för att det skulle bli godkänt överhuvudtaget. Och sen så fick man reda på om man hade klarat sig eller inte. Så det var, jag tror man höll på ett par dagar med det där. Och då för att spara lite pengar så cyklar man hem på lördagen. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg riktigt om man gick på lördagen eller inte. Men sedan så cyklar man tillbaka på söndagskvällen. Men då var det ju flera som cyklade så man fick ju sällskap. Men därigenom så blev man ju också spänstigare. Och på Nåtstagärdet där kunde det blåsa riktigt ordentligt. Men jag tror att man mådde nog väldigt bra utav det där att man måste göra vissa saker. Och sedan då kunde man ju tjäna biopengar genom att man cyklade då och kunde få betalt utav pappa då. Ja. Vi hade ju en cykelverkstad och han hette ju Herbert och jag tror att alla småpojkar, de älskade Herbert och han tyckte väldigt mycket om barn. Så att alla samlades där hos Herbert och han, ja, jag vet inte hur många år han höll på, men han höll stilen hela tiden. Han var alltid glad och pigg
och kunde skämta med nästan alla. Men Ytterberg höll ju på i många år. Och han hade Arne Blomgren som jobbade där. Och han var ju känd för att han var väldigt duktig bilmekaniker. Så att, och han hittade, eller han fann ofta felen. Men det sliter på människan att ligga där på golven och undersöka bilarna.